Kriminalvården avskedar en vårdare vid Halls fångvårdsanstalt som dömts för tjänstefel i samband med bland andra med Alexander Tony Olssons rymning. Det framgår av ett beslut från Kriminalvårdens ansvarsnämnd som nyhetsbyrån Siren tagit del av. Vårdaren visste att en rymning planerades och att vapen smugglats in på anstalten. Trots det informerade han ingen av sina chefer.